Ja, hallå och välkomna hit till ny tidsdiskussion på kultiscenen. Jag heter Janne Wass och jag är chefredaktör för Ny Tid. Och med mig har jag Tryggve Söderling som var redaktionssekreterare för Ny Tid. Tror jag längre tid än vad jag har varit chefredaktör möjligtvis. Vilka år var det som du var på tidningen? Det var närmast 80-talet, men några år före och efter som jag var sekreterare. Men på halvtid då, så det kanske inte räknas som fulla. Det räknas. Precis. Kan ni ge en alldeles kort version av nytidshistorien? Nytid grundades i 1944 som en gemensam arbetartidning för vänsterpartierna i Finland, och blev ganska snabbt ett språkrör för Demokratiska förbundet för Finlands folk, alltså föregångare till Vänsterförbundet. Och det som du har beskrivit innan text någon gång, att det var nu en ganska renrasigt partispråkrör med de största behållningen, var artiklar om gurkodlingen i Samarkand eller någonting sånt. Den där anknytningen till partiet kan man kanske säga att gick lite så där av och till. Den startades väl som ett mera tydligt partiorgan. Sen har vi ju Atos Virtanens tid som där mest känd för att Ove Jansson tecknade i Ny Tid då. Men det var ju en sån här mera frisinnad kanske tid, även om anknytningen till Moskva fanns. Sen blev den igen, då hette den förresten bara Ny Tid. Sen blev den folktidningen Ny Tid, och det var den, så var det när jag kom till huset. Och då kan man säga att då inträdde igen en sån här förändring, eftersom några år senare börjar ju den här perestrojkan och glasnost och så vidare. Och då kan man säga att Ny Tid hade egentligen inlett glasnostren i och med kanske i synnerhet Peter Lodenius redaktörskap. Så det här är då 70-tal, 80-tal, 90-tal. Precis, och det där, det var ju Peter Lodenius och till viss del Johan Seppi från Bunstorff på 70-talet som började förändra Ny Tid från vad som var då kanske ännu en tidning som fokuserar väldigt mycket på politik, och under Seppis och Peters tid mycket på utrikespolitik, men som man också sen började ta in mera kulturfrågor i tidningen, mera allmänna strömningar i samhället med nya olika typer av aktivistgrupper och strömningar. Kanske i synnerhet kvinnorörelsen och den miljörörelsen började synas på 70-talet ganska aktivt, och det delvis tack vare just Peter Lodenius i synnerhet. Men den utvecklingen kan man säga, kultur kan man säga, kanske nog har funnits på något sätt alltid. Jag menar, det har funnits reportrar som Jörn Donner och Gösta Ågren som rapporterar från olympiader och sådana här saker. Men någon slags kulturmaffia bildar kanske då Tapani Ritamäki och jag under vår tid, och en hel del kretsar liksom kring den där sidan som Peter Lodenius liksom tillät, så att säga, att växa. Ja, ni började där ganska i början av 80-talet. Var det till och med 1980 som ni började på tidningen? Eller ena började i alla